Tjena samma Zuckerboy här. Idag ska jag pranka min lillebror. Shit, vad var det där för något? Joel är en kniv. Är du helt sett? It's just a prank, är bro. Du kan inte kasta en kniv. I den här videon drar jag igång med att bara tacka alla så mycket för den support jag har fått på sistone. Det är alltid kul med likes och visningar liksom. Och tack så mycket för de uppmuntrande kommentarerna jag får. Det är alltid jätte... Nu får du skärpa dig med dina jävla videod, alltså. Du är jättekass. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, you just can't get into it because... Jag vet att jag ser lite sliskig ut. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really... Nu är det så här, va? Att... Mission failed. Jag såg en video som var på trending förut. Och det var någon tjej som gjorde ett IQ-test på sina hundar, tror jag. Och jag tänkte göra lite samma sak. Men nu är det så att jag har ju inga hundar. Så jag tänkte göra ett IQ-test på min bror. Det tror jag blir nice. Så det hon gjorde var att hon tog lite lockande saker för hundar. Typ skinka och hundgodis och så. Och så gömde hon det och så såg hon om hundarna kunde hitta det. Men jag tänker att skinka och hundgodis inte är så lockande för min 14-åriga lillebror. Så jag tänkte gömma något annat istället. Jag kommer självklart länka hennes video i beskrivningen så ni kan kolla in den. För jag tar ju ändå hennes idé. Men du, så YouTube fungerar! Okej, så vi ska köra lite IQ-test nu. Så vi börjar med lite lätt. Klappa på 3. 1. 2. Mission failed. Vänta. Det här kommer gå bra. Okej, så vi ska göra tre olika test nu. Där du kan få totalt 5 poäng i varje test. Så du kan få totalt 15 poäng. Och alltså 15 IQ. Shit, alltså, det är typ Einstein. Ja, inte ens Einstein hade det alltså. Så, ja, vi kör igång. Okej, IQ-testet kommer gå ut så här. Jag kommer gömma något som du tycker om. Och sen ska vi köra snabbt och hitta det. Jag ska gömma en bild på Fortnite. Ge mig! Okej, så om du står stilla där och kollar nu. Men... Stå stilla där, och så ska jag gömma den här bilden på Fortnite. Jag lägger en... Jag vill ha... Så nu står du stilla, tills jag ser till att du får börja leta. Så vi börjar enkelt, jag lägger ner Fortnite här. Och du väntar, men hallå, jag sa vänt! Okej, nu gör vi lite så här. Och varsågod och leta. Vart är den någonstans? Säg var den är någonstans, vart är... Hallå, vart är... Men... Jag vet inte vart du la den. Kolla, men okej, under handduken! Oh, shit. Vi ska köra fler test, så du är inte klar än. Hur tror du att du har det gått bra för dig? Ja, minst 20 än så länge. Okej, så jag tycker det börjar ganska bra ändå, eller vad tycker du? Jag tycker det börjar ganska bra ändå, vad tycker du? Ska vi säga, du får ändå 5 av 5 poäng, du klarar att hitta den helt själv, typ direkt tror jag. Ja, då kör vi nästa test då. Okej, så nästa test kommer gå till så här. Jag kommer gömma Forten någonstans i rummet. Och du kommer titta vart jag gömmer den. Försök komma ihåg vart jag gömmer den. Mm. Och sen kommer vi gå ut i rummet i 15 sekunder. Och sen ska vi gå in igen och se om du kommer ihåg. Okej? Okay? Okej. Okay. Så kolla noga nu vart jag lägger den. Så, kom. Vi går ut nu. Kom. Kom. Nej, vänt! Jag vill kommer få Fortnite sen. Okej, okay. Lovar du det? Jag lovar. Okej, jag tror det har gått 15 sekunder nu. Så nu får du gå in i rummet. Och kommer du ihåg vart jag la Fortnite? Nej. Tänk lite, försök, leta då. Vart skulle den kunna vara? Den var där förut. Den är inte där. Hur luktar Fortnite? Gott. Men vart är den då? Jag vet inte, säg vad den är gjord. Du sa att jag skulle få den. Om du hittar den! Du sa att jag skulle få den! Nej, det var inte där, jag vet inte. Du sa att jag skulle få den, seriöst. Men jag vill leta efter jag vill ha... Ja, vart är Fortnite? Men kolla, ja, du letar ju inte ens, kolla då! Nej! Det är min... Du sa att jag skulle få den! Ja, snart! Vi har en kvar, okej? Okay? Ett test kvar. Okej. Okej, hur tycker vi att det där testet gick då? Oh my god! Jag tycker ändå det gick bra. Du skötte det bra. Du luktar dig till Fortnite. Det är inte någon som kan göra det. Du måste ha spelat mycket. Hur många timmar har du Fortnite? Okej, nu ska vi köra sista. Jag tycker ändå du får 5 av 5. Så du blir 10 av 10 IQ än så länge. Jag kommer gömma Fortnite på ett ställe där det är en utmaning för honom att komma upp till. Så jag tänker så här. Om du står kvar där. Står kvar. Okej, så kvar där. Så jag lägger Fortnite här.
Och ska... Men, hallå! Jag sa att du skulle få Fortnite, okej? Du får snart den sista, okej? Snart lugn, den sista, lugna lite, okej? Du är tjock. Vem är för... Okej, det blev lite hektiskt där. Vi tar lite lugnt en sekund. Här, tar lite vatten. Det är vatten jag lovar. Det vi ska göra nu är att vi... Det var inte vatten, va? Okej, så nu är vi tillbaka efter lite vila och lite så. Så nu ska vi köra sista. Du måste inte alltid stå. Vi kör sista igen. Vi lägger upp det här på stället som är lite utmaning för dig att hitta. Så vi kör så här. Jag tar Fortnite. Du ser, du kollar. Du är beredd. Jag tar Fortnite. Jag lägger Fortnite här. Varsågod och leta. Seriöst, vill du bara spela Fortnite nu? Du får Fortnite bara du kommer upp på sängen. Det är liksom... Ja, men hoppa eller något och bara försök. Bara... Alltså jag förstår inte vad han håller på med. Ja, men det är som... Upp på sängen med dig nu. Upp! Så tar du Fortnite. Ta din Fortnite! Ta ditt! Här, ta din Fortnite. Jag är nöjd, okej. Är du nöjd nu? Ja, här, ja. Vet du vad? Ja, här har du din Fortnite. Nu, du får noll. Noll IQ. Han blev ledsen på riktigt alltså. Okej, så det är förmodligen den mest flummiga videon jag någonsin gjort. Men den kanske blir lite rolig i alla fall. Vi får se om jag ens lägger ut den på YouTube. Det tror jag, för jag är desperat. Något sånt. Tjena allihopa. Nej. Outro. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like, för att det är jättekul. Och glöm inte att dela den med er farmor. Så hörs vi i nästa video. Ciao. Skrik hejdå.